Hallå alla djurgårdare, Wikegård här. Hoppas ni har det bra. Idag är det lördag. Och det här med information, jag tycker att det är så spännande. Och varför vill då jag eller Djurgården informera? Jo, det är, vi vill ju att ni som håller på Djurgården och har det närmast hjärtat, att ni ska veta vad vi gör, hur vi tänker och varför vi gör olika saker. Det är därför vi informerar. Idag så tänkte jag bara prata lite allmänt om, först och främst just precis nu, jag och sportchefen på juniorsidan Jonas Jansson är i Huddinge. Det här är vår fjärde konferensdag uppdelat på två tillfällen, fredag, lördag, där vi tittar på Stockholmshockeyns utveckling. Hur kan vi göra Stockholmshockeyn vassare, bättre? Är vi Djurgården, eller Stockholm är 39 föreningar, 800 lag, 16 000 spelare som snurrar. Och det finns massor med utmaningar, krångel vid övergångar, dispenser. Och framförallt så är det för många spelare som lämnar Stockholm efter nian. Det vill säga ungefär någonstans mellan 80 och 100 spelare lämnar Stockholm varje år som 15-åringar innan de börjar gymnasiet. Och det måste vi sätta stopp för, åtminstone få kvar flera. Det är bara en av punkterna. Sen är det anläggningsfrågan. Man ligger ungefär 20 ishallar bakom snittet i Sverige. Ungefär. Vilket gör att det är en enorm brist på istid i vissa delar av Stockholm, ska jag säga. Framförallt centralt. Så att spännande att vara här och diskutera det. Det är också någonting som gör att vi blir en del av Stockholmshockeyn, som Djurgården såklart är väldigt, väldigt starkt. Men också att vi kan vara med och hjälpa till. Att vi hjälper varandra helt enkelt. Så är det. I övrigt, herrlaget tappade ledningen mot Södertälje. Tycker det var en bra match. Lite tuff utveckling på den. Sen tycker jag matchen hemma mot Kalmar igår går upp och ner. Där tycker jag nog att vi borde ha stängt matchen i andra perioden. Det är ändå starkt att komma tillbaka och ta två poäng som utvecklingen blir. Ett sent mål av Kalmar, får ett powerplay och tre mål i numerärt överläge. Ett mål i boxplay också. Så powerplayet är ju femstjärnigt för här laget just nu. Ta två poäng i snitt på de här åtta matcherna. Det vill säga att man är obesegrad efter åtta matcher. Men någonstans kan jag tycka att vi skulle ha stängt dörren ett par, tre gånger så här långt och lärt oss spela i ledningen. Men ja, som sagt, processen går framåt. Varje dag, varje vecka blir lite bättre. Skadesidan där är ju att Kosmar är tillbaka om en vecka drygt kanske. Linus Eriksson en vecka drygt. August Berg kanske också med en vecka drygt. Och Melvin Versell med sin axel som har varit opererad sedan i slutet på maj är väl också i startgroparna. Så det är fyra spelare som är utanför laget just nu som är inte disponibla men som är på gång in. Juniorlaget fortsätter att mata på. Jag såg att man vann enkelt mot Almtuna och där finns det många, många duktiga spelare som bara kliver framåt. Det är jättespännande att se. Jag tycker man har fått lite grit också i juniorerna som är bra. Damerna vann också i, samtidigt som herrarna vann mot Kalmar, som juniorerna vann mot J20 ska jag säga, som vann mot Almtuna, så vann också damerna borta mot Brynäs. Det var en viktig seger tycker jag. De har riktigt in i det hela. De har vunnit, tagit en poäng och så vunnit, det vill säga att de har släpat ihop 7 poäng av 9 de sista 3 matcherna. Mycket, mycket bra. Övrigt, hela tiden diskussioner för att göra saker bättre. Hur möter vi framtiden på juniorsidan? Är ett projekt som försiggår. Vi har också ett projekt där vi tittar på damerna. Hur ska det utvecklas? Vad kan vi göra där? Hur får man till ett juniorlag på damsidan? Är det möjligt? Får det plats? Vad ska vi vara? Alltså istider, lokaler, ekonomi runt det hela. Ungdomssidan, hockeyskolan drar igång eller har dragit igång. Ja, det är massor med saker som händer. Och sen är det utmaningen att hitta istid just nu då, när massa evenemang hamnar på hovet. Så jag vet att Filip Fornas Nilsson och Jonas Jansson jagar istider överallt. Men vi gnuggar på. Föreningen är stark och ambitionen är såklart att på alla nivåer, herrlag, juniorlag, damlag, ungdomslag, kontoret, styrelsen, blir lite bättre för varje dag som går. Så är det. Och till sist men inte minst, vi gör det för er. Vi gör det för er som håller på Djurgården. Fortsätt att stötta oss. Ha en fin helg, eller när ni nu tittar på det här. Hej då!